Välkomna tillbaka! Vi ska nu ta och göra våran WordPress-loop. Vi ser att vi ska ha en fil som heter just loop.php och den ska då göra vår WordPress-loop. Så vi tar väl och gör oss en ny sida och sparar den här nya sidan som loop.php. Loopen, det är ju den som ska realisera content-delen på vår sida. Så vi kan väl ta och skapa oss en div-tag som vi kallar just för content. Avsluta den här content-delen också och berätta då vilken div-tag det är vi avslutar. Själva WordPress-loopen, den ska vi nu skriva, och WordPress-loopen är ju, hör och häpna, en loop. Och loopen som vi ska skriva ser ut på det här sättet. Den börjar med att kolla om kategorin som man för tillfället innehåller poster eller inte. Det gör vi med hjälp av en funktion som heter ifHavePost. Den kollar helt enkelt om det finns några poster. Om det finns några poster så säger vi att så länge vi har fler poster att visa upp, så länge det där är sant, så tar vi och skriver ut aktuell post. Det där kommer att göra att vi börjar att kolla att om det finns några poster. Om det finns några poster så tar vi och så länge som vi har poster kvar så tar vi och skriver ut varje post. Så där ser vår if-sats ut som kontrollerar om vi har några poster. Men om vi nu har skrivit här if have posts while have post. Det där är ju en loop som heter en while loop, och en loop behöver vi ju faktiskt avsluta också. Så, vi tar väl och använder vårt skrivsätt för det där. End while och else. End while ser till att avsluta våran while loop och else ser till att avsluta våran if-sats. Och den här if-satsen behöver vi ju också avsluta med hjälp av end if. Det här kan vara lite knepigt att förstå sig på absolut i början, men när ni har skrivit det ett par gånger så kommer det att bli ganska tydligt vad det är för någonting vi gör för något. Vi hoppar tillbaka till våran loop, för nu har vi ju en post att skriva ut. Varje post, eller jag föredrar att kalla dem för ett inlägg, är det som vi ska skriva ut nu. Varje inlägg vill jag ge en liten div-tag här. Vi kallar det här för just ett inlägg, och sen så ska vi se till att avsluta det där också. End inlägg. Som ni märker här så har jag skrivit på content-delen har jag skrivit id är lika med content. Anledningen till det är att på min sida så kommer det att finnas just en stycken id som heter content. Content kan bara finnas en stycken utav. Inlägg däremot har jag skrivit klass på, och anledningen till det är att min sida kommer att visa upp flera stycken inlägg. Det blir ju lite syntaktiskt fel om vi kallar flera saker på en sida för ett id-nummer. Däremot så kan vi säga att den här inlägg tillhör en viss klass, och i stylesheetet sen så kommer vi att behöva särskilja de där åt med hjälp av en punkt eller en brädgård, men det kan vi ta lite senare. Nu ska vi skriva ut ett inlägg i alla fall, och inlägget innehåller först och främst en rubrik, så vi gör väl en div-tag för det där. Div-class är lika med rubrik. Jag kallar den där förresten inlägg understreck rubrik bara för att jag själv ska hålla koll på vad det är för någonting som jag håller på att skriva på. Där avslutas i alla fall inlägg rubriken. Vad snyggare så där. Så där har vi rubrikdelen av det vi ska skriva ut, och efter rubrikdelen så ska vi skriva ut lite metatext. Div-class är lika med inlägg meta. Funkar fint.
Metadelen, det är det som innehåller till exempel datumet och vem som har postat inlägget och så vidare. Efter vi har skrivit ut metadelen så vill vi ju ha själva innehållet, alltså det som någon faktiskt har skrivit. Så texten på det där kan vi väl ta och skriva ut också. Vi kallar det där för inläggtexten. Och avslutar den där div-taggen där. End inläggtexten. Så där, nu har vi då gjort div-taggar till alla våra ytor här och det är lite på det sättet som jag föredrar att arbeta. Nu ser vi här att vårt inlägg innehåller en rubrikdel, en metadel och en själva content-delen här. Så nu är det väl dags att låta WordPress jobba lite grann. Vi ska nu skriva ut rubriken och rubriken vill jag ha utskriven i form av en H2-tagg. Och H2-taggen ska dessutom vara en länk till själva inlägget. Så där, så vi tar och skriver upp länken också. Och efter det så vill jag ha en titel på min länk. Och ytterligare saker som jag vill ha på titeln, nej, det räcker sådär. Nu ska vi då skriva ut länken till det här aktuella inlägget och eftersom det är WordPress som håller på och jobbar så låter vi väl WordPress fortsätta göra det där. Länken till inlägget använder vi naturligtvis WordPress för att ta reda på och länken till inlägget heter The Permalink. The Permalink är en sån här funktion som låter WordPress databasmotor arbeta lite grann och ta reda på vad är det för länk till det här inlägget. Titeln på inlägget, ja, på samma sätt. Vi låter WordPress ta reda på det där. Det finns nämligen en funktion som heter just The Title som tar reda på titeln på aktuellt inlägg. Här emellan ska vi ha rubriken utskriven och i vanlig ordning använder vi WordPress för att skriva ut den där. The title. The title är ju funktionen som skriver ut sådana där saker. Vi har nu gjort faktiskt hela utskriften av just header-delen. Så jag känner mig ganska nöjd men jag ser på färgmarkeringen här att jag någonstans har missat något. Vi får väl kika efter vad det kan vara för något. Där har vi missat att avsluta en POP-tagg, säger jag. Så där, det var header-delen det, eller rubrik-delen. Så då kommer vi väl till själva metadelen då. Det jag vill skriva ut där är datum och author, det vill säga vem som har skrivit det här inlägget. Datumet, hör och häpna, vi låter POP berätta det där för oss. Det finns en funktion som heter just the date och the date tar reda på när det här inlägget publicerades. Vad det gäller vem som har skrivit det på likadant sätt, the author är en funktion som tar reda på vem som har skrivit det här inlägget. Själva textdelen då är ju det som skrivs ut på skärmen och i vanlig ordning låter vi POP ta reda på det där. The content heter funktionen som skriver ut själva informationsdelen av det där. Nästa sak att fylla på är det som finns här nere och det som kommer att finnas här är det som skrivs ut om man kommer till en kategori som inte innehåller några poster. Vår if-sats här uppe säger ju att om vi har några poster så ska vi göra massa saker. Men om vi inte har några poster då, ja, då är det ju här nere som vi landar. Så det här är ett stycke som med största sannolikhet aldrig kommer att synas. Men vi kan väl för skojs skull ta och vara vänliga nog att skriva någonting i alla fall. Vi kan ju skriva till exempel att det inte fanns något att visa upp till exempel. Bara för att få lite stil på det hela så kan vi väl definiera upp en div-yta för det där också. Inläggtexten är en sån här div-yta som säkerligen fungerar bra. En liten rubrik kan vi väl skriva ut någonting här.
Exempelvis, det finns inga poster att visa upp. Du surfar snett. Det blir bra. Så där. Vi har nu skrivit våran WordPress loop och som ni märker så är jag militärisk på det här med att indentera koden ordentligt. Det gör att jag jättelätt kan hitta eventuella fel i koden och dessutom så är jag ganska noga med att berätta vilka divtaggar jag avslutar. Om vi tar det här stycket kod här till exempel så ser jag tydligt att den där slash div avslutar inlägg textdelen och den där slash div avslutar just själva inlägget och eftersom jag indenterar så behöver jag bara vertikalt gå upp och stöter på där börjar taggen. Att indentera betyder att man tar och puttar in ett steg till höger det som ryms inom något annat. Det är ett jättebra tips för att minska antalet fel. Och nästa bra grej att minska antalet fel är att berätta vilken divtagg det är du avslutar. För det kommer att bli mycket divtaggar. Det där var WordPress-loopen så vi kan väl hoppa tillbaka till våran indexfil och avslutar den här loopdelen där. Tack så mycket så ses vi i nästa variant.